utan bil. Vem kan tummen bära? Vem kan få åka med någon in för att möta nära och kära? Här kommer liftarens väg till galaxen. Välkommen, lifterskolan i hela Sverige. Nu kommer jag lyfta med husvagn till USA. Häng med om du vill. Jag går och lyfter, wow, och tar en tyst nu. Åker ut och lyfter. Välkommen hem, välkommen ut.